Tja, det är jag som är Torstein Stenersen. Jag är 30 år. Och välkommen till mitt friställe. Jävlar! Den blev ju för sen. Medan vi står och presenterar så springer rådjuren. Och den har ni sprungit långt nu. Jag kom från Norge, flyttade till Östersund i 2006. Jag hade en svensk tränare innan på gymnasium i Norge. Och det var flera norrmän som faktiskt flyttade över. Jag tyckte att Östersund var så bra. Ja, jag blev ju kvar. Den enda som är kvar och trivs hur bra som helst egentligen. Ja, det här är ju mitt intresse förutom idrotten. Komma ut i stugan, kunna ta bössan direkt från stugan, precis bakom skogen. Ut och känna lugnet. Det är väl inte hett så att man måste skjuta någonting, men just det här, bara komma ut i skogen, frisk luft, lugnt, det är ingen som tjatar på en, det är inte mycket folk. Ja, helt enkelt bara ett friställe för mig att koppla av och tänka på annat. Tror du att det är viktigt att ha ett sånt, ett annat intresse än bara sporten? Ja, kanske inte för alla, men jag tror för de flesta är det ändå har sina grejer utom idrotten. Det här är det perfekta för mig i alla fall, för att koppla av. Åh, vad fett att komma hem. Man fyller på med energi och gör av med energi. Och nu mår man som bäst. Det som är roligare om hundarna är med, och man ser hundarna för jobba och sambandet mellan hunden och föraren. Det är som det allra roligaste. Och nu när ni ser mina hundar så ser de ut så här. Rosa. Vinter. Och Flingan.